Hejsan, det är en grej som jag skulle vilja prata lite om sådär. Som jag funderat på ett tag. Det är angående mitt förhållande till den här sajten YouTube. Som jag har använt mig av väldigt mycket den senaste tiden. Jag har kollat väldigt många olika videoklipp och vloggar och sketcher och ja, nyheter och allt möjligt i princip. Och jag börjar fundera lite på vilken typ av förhållande jag ska ha till den här sajten. Vad ska jag göra för någonting här? Vad vill jag göra för någonting? Lite sådana grejer jag har funderat på. Och hittills så har jag väl mest gjort sådana här vloggar och sånt. Och det vill jag verkligen göra. Det är någonting som jag tror att jag kommer tycka om att göra i framtiden. Och någonting som jag kommer att tycka om att se tillbaka på också i framtiden. Hittills har jag använt mig väldigt mycket av Facebook som socialt medium kan man väl säga. Och innan dess var det mycket bloggar och sånt som jag höll på med. Men jag känner att jag vill hitta någonting nytt. Jag vill hitta någon ny plattform där jag kan vara social på internet utan att det utan att vara alldeles för pretentiös i mina strävanden. Men jag vill verkligen göra vloggarna och jag vill skulle väldigt gärna vilja göra små sketcher också. Jag har sett väldigt många som gör bra sketcher och jag tänkte jag kan ju göra någonting som kan vara underhållande utan att för den delen vara tro att det ska bli väldigt bra eller att jag ska bli populär. Det är ingenting som jag är ute efter. Utan det är mer för att kunna knyta någon slags nätverk runt sig. Att ingå i någon slags nätverk, det hade varit rätt häftigt. På mindre skala, förmodligen, inte något större utan någonting som är lite mindre. Men sen så är det ju det att efter att ha surfat runt och kollat och sånt så har jag upptäckt att det finns inte så många svenska vloggare på YouTube. Och sketcher har jag inte letat efter utan det är om man ska göra någonting sånt eller om man ska hitta någonting som är riktigt bra eller ja, någonting som är bra helt enkelt. Då måste man söka sig till andra sidan Atlanten. Och då måste man göra det på engelska. Så jag, nu har den här kanalen, Slemvik-kanalen, blivit svensk kan man väl säga. Jag har gjort så många videor på svenska så att den har blivit svensk. Så jag har funderat på om jag ska starta en ny kanal som är på engelska. Och bygga vidare därifrån. Och kanske fortsätta göra lite grejer på den svenska. Och sen så ha dem simultant på något vis. Båda två. Och då kanske lägga upp lite mer ja, sketcher och lite sådana grejer på den nya kanalen. Alltså jag har funderat på detta rätt så mycket den senaste tiden. Och jag har inte kommit fram till någonting. Jag har inte kommit fram till någonting helt enkelt. Jag har funderat på vilket namn jag ska ha på den. Jag har funderat på vad den ska innehålla. Jag har funderat på kan jag verkligen göra en vlogg på engelska och vara nöjd med den. Eller ska jag nöja mig med att ha den på svenska? Ska jag verkligen göra sketcher? Kommer det bli någonting bra eller kommer det bara bli dråpligt och dåligt? Och kommer jag skämmas för det? Och massa sådana grejer som jag gått igenom i tanken och sådär. Men allting grundar sig nog i att jag har tröttnat på de här sociala medierna som jag har varit involverad i tidigare och vill gärna hitta någonting nytt. Det är ju svårt när de flesta som man känner inte befinner sig här omkring. Alltså inte min lägenhet då utan på den här sajten. Ska jag fortsätta finnas kvar på Facebook? Ja, det kommer jag nu göra. Men jag vill gärna involvera mig mer i någonting annat också. Göra videoklipp. Bygga kontakter med folk som jag inte känner. Den möjligheten finns ju inte direkt på Facebook. Att lära känna människor som man lär känna via internet. Och den möjligheten finns ju mycket mer på YouTube. Den kanske också finns på Twitter om man känner för att man vill göra någonting sånt. Och då har jag också upptäckt att det är många av de här amerikanska vloggarna som använder sig av Twitter. Ska jag göra det? Det känns ju som att om jag gör det så hakar jag på någonting för att alla andra gör det.
Och då känns det inte lika intressant för mig. Och om jag nu hoppar på den här YouTube-grejen så hakar jag inte på någonting som en massa folk som jag känner håller på med. Men som väldigt många människor runt om i världen håller på med. Lite feedback på det här skulle vara rätt så intressant. Jag ska nu ta upp det lite med Anders när jag träffar honom nu i helgen som kommer. Inte Anders som ni har sett på de flesta av mina små klipp, utan min andra Anders. Autodead. A-T-O-D-E-D. Han har en kanal här på YouTube också faktiskt. Så kolla in hans kanal. Jag lägger väl en länk någonstans. Någonstans där. Snett neråt. Åt sidan. Jag vet inte riktigt var de hamnar någonstans. Jo, det vet jag. Jag vet var de hamnar någonstans. Men de hamnar på lite olika ställen beroende på vilken sida man är inne på. Det är ungefär det som jag vill ha sagt idag. I vilket fall som helst, kolla gärna in mina andra videor. Prenumerera gärna. Kommentera gärna. Särskilt om de här idéerna som jag har föreslagit nu. Om ni tycker att det här är en bra video, sätt 5 stjärnor i betyg. Om ni tycker att det här är en jättedålig video, sätt 1 stjärna i betyg. Om ni tycker att den är lite sådär, sätt 3. Gör vad ni vill. Det skulle vara kul att ha någon slags kontakt med folk som ser på mina videor. Jag skulle gärna vilja veta vem det är som tittar på mina videor. Bygga ett nätverk. Det sa jag innan också. Så vi ses.